föräldrarna avslutad. Kammaren övergår då till att debattera kultur- och demokratiminister Amanda Lind, Miljöpartiet, svar på interpellation 172 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående elitidrottande ungdomar. Och ordet går då först till kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Så, tack fru talman. Alexandra Anstrell har frågat mig hur jag ser på Idrottssveriges möjligheter att bedriva elitverksamhet för ungdomar utan att dessa ungdomar och elever kan kombinera elitsatsning med studier. Interpellanten frågar mig även om jag har för avsikt att agera för att rädda Idrottssverige från ett massivt ofrivilligt avhopp bland elitidrottande ungdomar. Och låt mig konstatera att de här frågorna har en nära koppling till utbildningspolitik, och där vill jag hänvisa till den tidigare behandlingen av interpellation 2018-1949 där även Alexandra Anstrell deltog i debatten med utbildningsminister Anna Ekström tidigare i år. Men låt mig vara tydlig, regeringens ambition är alltjämt att det även framöver självklart ska vara möjligt för elitidrottande ungdomar att kombinera elitsatsning med gymnasieutbildning. Och jag ser fram emot att diskutera detta vidare. Tack. Tack så mycket, Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet för ditt svar. Om regeringens ambition är att även framöver ska vara möjligt för elitidrottande ungdomar att kombinera elitsatsning med gymnasieutbildning, så undrar jag om statsrådet har för avsikt att agera på något sätt eller göra då som utbildningsministern, att bara följa ärendet. Nu är det mig veteligen minst 4 skolor som har 9 med inriktning på just ridsport som fått nedslag. Det kan ju vara andra i andra sporter. De har fått nedslag eftersom eleverna på NIU måste ha tillgång till en egen elithäst eller att ha hästen uppstallad på skolan eller liknande. Vilket inte anses vara förenligt med en avgiftsfri skolgång. Jag tänker att om skolan eventuellt skulle tillhandahålla häst eller gratis uppstallning för den delen, så är det faktiskt ännu mer orättvist än någonting annat. Lika som en skola, till exempel i Jämtland där jag är uppvuxen, som hade skidor. Att de skulle tillhandahålla gratis skidor, det är helt barockt. Tänk på alla som inte får några skidor, som inte ens får gå där, för de inte är tillräckligt duktiga. Fru talman, för mig är det en gåta hur man ska kunna lösa ett problem genom att bara följa ett ärende. Idrotten är en viktig del av livet för många barn och ungdomar. Närmare 90% av alla ungdomar och barn i Sverige har någon gång under sin uppväxt varit med i en idrottsförening. Barn- och ungdomsidrotten är idrottsrörelsens kärnverksamhet. Idrottande ungdomar har bättre självkänsla, begår färre brott, dricker mindre alkohol än jämnåriga som inte engagerade i idrottsföreningar. Mer rörelse i skolan ger bättre skolbetyg. Skolinspektionens beslut riskerar att bli prejudicerande till alla idrottsgymnasier, det vill säga alla idrotter är i fara. Eftersom ingen idrottsutbildning på elitnivå egentligen är gratis. Redan vid intagningen till skolan behövs så höga färdigheter inom den egna sporten så att man nästintill inte kan ta sig dit utan egen utrustning. Fru talman, jag tycker att det är oerhört positivt att ungdomar och elever kan kombinera studier och elitidrott. Det är svårt att träna ridning, skidåkning eller bandy utan hästar, skidor eller klubbor. Vi borde ju göra vad vi kan för att förenkla och inte försvåra sådana upplägg. Fru talman, jag ställde 2 frågor i min interpellation. Den ena upplevde jag att jag fick svar på, det vill säga att det ska vara möjligt att kombinera skola med sin elitsatsning. Jag fick dock inte till svar på hur de ska göra det. Däremot på min andra fråga, om statsrådet har för avsikt att agera för att rädda idrottssverige från ett massivt ofrivilligt avhopp bland elitidrottande ungdomar. Så den skulle jag gärna vilja ha svar på här idag. Tack. Tack så mycket, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Fru talman, låt mig först ge en bild av hur det idrottspolitiska ansvaret ser ut när det gäller verksamhet vid idrottsgymnasierna.
Där har ju staten tagit på sig ett särskilt ansvar när det gäller specialidrott vid riksidrottsgymnasier, det så kallade RIG. Vilket innebär att Riksidrottsförbundet har ett uppdrag att föreslå Skolverket vilka kommuner och enskilda huvudmän och idrotter som får anordna RIG samt antalet elevplatser för respektive RIG. Därtill har också Riksidrottsförbundet i uppdrag att fördela statsbidrag för verksamheten och också följa upp och utvärdera kvaliteten på dessa utbildningar. Sen är det Skolverket som har det övergripande ansvaret för all gymnasieutbildning inklusive specialidrottsämnet och också som slutgiltigt godkänner vilka huvudmän och idrotter som blir anordnare av RIG. Och genom denna ordning så ges även specialidrottsförbunden rätt att i samverkan med huvudman utveckla och följa upp verksamheten, anställning av specialidrottslärare och antagningsprocessen. Eleverna omfattas av den interkommunala ersättningen och för att komplettera studieverksamhet och stödja elevernas ambition att kombinera gymnasiestudier med idrott på hög nivå så ger staten i år 43 miljoner till Riksidrottsförbundet för denna specialidrottsverksamhet vid RIG utöver anslaget stöd till idrotten. Och med detta så vill jag betona att det är viktigt att ha möjlighet till studier och en elitidrottssatsning samtidigt, dubbla karriärer. Och det här är en väldigt relevant fråga för så många barn och ungdomar som vill satsa på sin idrott och ändå har möjlighet att genomföra en gymnasieutbildning och ta med sig vad det innebär. Det är nödvändigt i dagens samhälle för att man ska kunna klara sig bra i livet. För att få ett jobb, kunna delta i samhället som aktiv samhällsmedborgare. Och där vill jag och regeringen självklart att den möjligheten ska finnas för alla elever, också de som vill satsa på en elitidrott. Och det handlar ju inte bara om att få en inkomst utan också ett sammanhang, en självkänsla som inte är beroende av bara ens fysiska kapacitet och som aktiv idrottare. Utan att efter man avslutat sin eventuella elitidrottskarriär att man också har en god utbildning i grunden att falla tillbaka till. Och sen också så måste vi såklart inse att alla som går i idrottsgymnasier kommer inte heller att kunna leva på sin idrott. Så det här är en viktig fråga. Och sen är det fortsatt så att det enskilda beslutet som Skolverket har fattat i den här frågan är ingenting som varken jag som statsråd eller utbildningsministern har att uttala oss om. Men vi är överens om att det här är en viktig fråga och att vi behöver se till att det ska självklart gå att kombinera elitidrottande med gymnasiestudier. Tack. Tack så mycket, Alexandra Anstrell. Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Om man har för avsikt att en fråga ska fungera på ett visst sätt och man tycker att den är viktig, men att den inte fungerar, då tänker jag att då behöver man göra någonting åt det. En sund själ i en sund kropp har länge varit idrottens devis. Det är en devis som också har stöd i forskning, inte minst när det gäller barn- och ungdomsidrott. Vi vet att barn och ungas hälsa är bättre bland de som idrottar. Vi vet också att en avklarad skolgång är den bästa förutsättningen för att det ska gå bra i livet för unga i fortsättningen. Tidiga positiva upplevelser av motion och idrott har också stor betydelse för om vi är fysiskt aktiva även senare i livet. Därför påverkar barn och ungdomars motionsvanor inte bara deras välmående just nu utan även deras framtida hälsa. Fru talman, andelen 13-15-åriga flickor och pojkar i Sverige som mår psykiskt dåligt rapporterats att det nästan har fördubblats sedan mitten av 1980-talet. Vi kan också se den så kallade hälsoklyftan mellan människor i Sverige, att den ökar. Ett exempel på detta är livslängden som kan skilja flera år beroende på bara vilken del i Stockholm du bor i. Att arbeta med folkhälsa är viktigt och idrotten är en stor del i det. Vi vet att folkhälsoarbetet är viktigt, att hälsofrämjande och förebyggande insatser är helt avgörande för att förbättra folkhälsan. Under 2018 ska man i riksdagen, i den här församlingen, ha antagit ett förnyat folkhälsopolitiskt mål med tydligare fokus på jämlik hälsa. Att skapa samhälleliga förutsättningar för en god och jämlik hälsa i hela befolkningen. Jag tycker att det rimmar illa med detta att ungdomar inte ska kunna utöva sin idrott samtidigt som de går sin gymnasieutbildning. Ämnet specialidrott sätter målet att eleverna ska nå elitnivå när de lämnar utbildningen. Skolverket säger att det ska vara gratis, för det har vi sagt i skollagen. Så när Skolinspektionen gör sina inspektioner och tar sina beslut,
så förstår jag att statsrådet inte kan vara inblandad där. Men de gör ju det utifrån gällande lagstiftning. Menar statsrådet att vi i framtiden bara ska ha RIG och inte NIU? Jag tänker med anledning av det du pläderar just för RIG. Jag tänker att vi borde istället skapa möjligheter så att det folkhälsopolitiska kan bedrivas på alla nivåer och även inom alla politikområden för att åstadkomma en verklig förändring när det gäller den ojämlika hälsan. Tycker inte statsrådet det? Tack. Tack så mycket, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, det var inte min avsikt att få det att framstå som det, utan snarare för att ge en beskrivning av hur det idrottspolitiska ansvaret ser ut idag gällande vad Riksidrottsförbundet gör, vad Kulturdepartementets ansvar är och vad som ligger på Skolverket och Utbildningsdepartementet. Det finns ingen skiljelinje mellan oss, varken i synen på vikten av breddidrott, elitidrott, idrott för folkhälsan och också barn och unga som vill satsa på sin elitidrott, att de ska ha möjlighet att kombinera detta också med gymnasiestudier. Där är jag och regeringen medvetna om, och utbildningsminister Anna Ekström, om den problematik som Alexandra Anstrell har lyft upp här. Och det är viktigt återigen att säga att det här enskilda beslutet är ingenting som jag varken kan eller ska kombinera, men att vi, precis som utbildningsminister Anna Ekström har också betonat, självklart följer den här frågan. Det är viktigt för att säkerställa att de elever som vill elitidrotta också ska ha möjlighet att gå på gymnasiet. Det är en gemensam ambition vi har, där ser jag inga skiljelinjer. Elitidrott generellt både är och kan vara fantastiskt, och jag har själv under våren fått följa tävlingar i VM i alpint i Åre, VM i skidskytte i Östersund för att nämna några, och de insatser som ligger bakom varje enskild sån prestation är ju självklart på gränsen till för vad som är möjligt för var och en, och det krävs en hård satsning självklart. Många elitidrottare är förebilder, inte minst för barn och unga som genom sina förebilder ser vad som är möjligt att gå från dröm till verklighet och som också inspirerar till rörelse i vardagen och till breddidrotten. Och det här är två saker som verkligen hänger ihop och som vi ska främja båda dem. Idrottspolitiken har ju, som Alexandra Anstrell påtalat, och folkhälsa som ett mål för stödet till idrotten. Och det målet uppfylls genom att alla de barn och ungdomar som vill idrotta får ett bra bemötande, får lära sig grundläggande motorik, träna på rätt sätt, umgås med andra med samma intressen. Och då är det viktigt att det målet uppfylls genom att vi både satsar på breddidrotten, men att det också finns möjlighet för de som vill att ta steget vidare till olika slags elitsatsningar. Med det sagt så finns det ju en utmaning som påverkar både folkhälsan och förutsättningarna för framgångsrika elitidrottare. Det är nämligen att barn och unga slutar med sin idrott allt för tidigt. Det innebär både kortsiktigt försämrad hälsa och kanske att man senare i livet saknar den vanan att, eller kunskapen att leva ett fysiskt, hälsosamt, aktivt liv i den utsträckning man vill. Men det innebär ju också att de potentiella talanger som sen tar steget in i idrottsgymnasier, elitidrotten, att de också slutar innan de prövat sin förmåga fullt ut. Och att de som fortsätter med sin satsning då gör det i ett mindre sammanhang. Så att jag vill som idrottsminister här värna en bred idrottsrörelse där så många som möjligt får plats så länge som möjligt. Det är både såklart ett redskap för folkhälsan, men det är också en bärande del av vår modell för att fostra elitidrottare och främja rörelseglädje hos många barn och unga i vårt land. Tack. Tack så mycket. Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag undrar ju fortfarande, och det vet jag att många ute i landet gör på olika skolor, hur ska man kunna kombinera sin elitidrott med gymnasiestudier utan att det kostar någonting? Skolinspektionen och Skolverket har ju uppmärksammat det här till regeringen i en skrivelse för länge sedan. Och jag skulle säga att skiljelinjen är ju att vi moderater vill ta ansvar och lösa den här problematiken, medan regeringen
bara ska följa ett ärende. Och jag tänker, följa någonting, det kan du göra när du tittar på sport på tv. Men du kan inte lösa någonting, du kan inte lösa ett problem genom att följa det. Du måste faktiskt agera. Och fru statsråd, jag undrar varför regeringen inte avser att agera i det här ärendet när det finns ett uppenbart problem. Och då undrar jag, Riksidrottsförbundet skriver i en rapport att så många som möjligt, så länge som möjligt, gäller den senaste forskningen kring talangutveckling. De menar att om idrotten klarar av att behålla fler barn och ungdomar under en längre period så finns det större chans att fler idrottstalanger upptäcks. Om man nu har möjlighet att kombinera sin elitsatsning med sin gymnasiestudie, där det här är unga tjejer och killar som pluggar och sköter sin utbildning samtidigt. Om man inte avser att göra någonting åt problematiken, hur ska man då kunna göra det här? Ska jag fortsätta och jag ställer om min fråga? Ska jag tolka det som att det bara är RIG som är vägen fram? Att ni ju inte ska finnas längre? Tack. Tack så mycket, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Varsågod. Tack, fru talman. Återigen så har Alexandra Anstrell missuppfattat att jag lyfter ansvarsfördelningen för idrottspolitiken. Det är självklart så att båda de här olika utbildningsformerna som finns är värdefulla och viktiga för elitsatsande ungdomar att ta del av och kombinera detta med gymnasiestudier. Så att vi har rätt ut det missförståndet, hoppas jag, framåt. Återigen, jag ser inte att det finns några skiljelinjer i vår vilja. Att det självklart ska gå att kombinera gymnasiestudier med elitsatsning. Att det enskilda ärendet som Skolverket fattade beslut om, ingenting jag kan yttra mig om. Att jag och regeringen och framförallt utbildningsministern som svarar för den här frågan följer det här ärendet för att säkerställa självklart att det ska vara möjligt att kombinera elitidrottande med gymnasiestudier. Vi har idag talat om olika delar av elitidrott och elitidrottssatsande. Vikten av både bredd- och spetsidrott. Vikten av att kunna ha dubbla karriärer och genom utbildning säkerställa att man bygger den självkänslan inte bara genom rörelse och idrott utan också genom en fullgod och genomförd utbildning. Och där menar jag att det är viktigt då att fler människor, fler barn och unga ska kunna utöva idrott och motion oavsett formerna för det. Och där är det positivt att vi ser nu att idrottsrörelsen ju har ett väldigt brett arbete för att bredda verksamheten, för att stimulera det livslånga idrottandet i föreningslivet. En kraftsamling som pågår, som regeringen har initierat tillsammans med idrottsrörelsen och friluftsrörelsen för att öka fysiska aktiviteten under skoldagen. Vi också satsar på mer rörelse i skolan och mer idrott i skolan för fler. Och allt det här tillsammans ökar förutsättningarna för elitidrott, tillsammans som vi satsar på breddidrott och igen, självklart ska det vara möjligt att kombinera elitidrott med gymnasiestudier. Tack. Tack så mycket och därmed var debatt med anledning av interpellation 172 av Alexander.